Det här är Lovecraft på svenska. En podd där jag, Fredrik Johansson, läser in mina egna översättningar av skräckförfattaren H.P. Lovecrafts berättelser. Vi börjar från början i den ordning de skrevs, och fokus ligger på de berättelser med kopplingar till Cthulhu-mytologin. Men det kan smita med andra saker också. En stående varning om de här berättelserna är att de stundtals innehåller rasistiskt och förlegat språkbruk. Mer om mina tankar kring detta finns att läsa på poddens hemsida. Dagens avsnitt är den första delen av Dunwich-skräcken från 1928. Dunwich är en av de platserna i Lovecrafts berättelser som tillsammans med Kingsport, Arkham och en annan, ännu obesökt plats utgör kärnan i Lovecrafts fiktionella New England. Den avlägsna, nedgångna bygden med dess bleka, inavlade, outbildade invånare som helst håller sig för sig själva sätter tonen och stämningen väl för en av hans berättelser som utvecklar Cthulhu-mytologin ytterligare med den mystiska familjen Whatley och entiteten Yog-Sothoth. Den isolerade bygden Dunwich är ingen plats folk besöker avsiktligen. För sunda människor finns inget av intresse här, i den ort som omges av uråldriga höga kullar från vars toppar eldar kan ses och mässanden höras under vissa nätter. Lokalbefolkningen föredrar att inga utbölingar kommer och snokar, framförallt inte efter de händelser 1928 som under en kort tid förvandlade den kuvade bygden till en skådeplats för ofattbar skräck. Allt börjar 1913, när den förvridna albinokvinnan Lavinia Whatley föder sin son Wilbur. God lyssning. Dunwich-skräcken, del 1. Gorgoner och hydror och kimärer, hemska berättelser om Celano och harpyorna, kan reproducera sig själva i vidskepelsens hjärna, men de fanns där tidigare. De är avskrifter, typer, arketyperna finns i oss och är eviga. Hur annars skulle recitering av det som vi i vaket tillstånd vet är falskt komma att påverka oss överhuvudtaget? Är det så att vi naturligt uppfattar skräck från sådana föremål, betraktade utifrån deras förmåga att kunna tillfoga oss kroppslig skada? Oh, minst av allt. Denna skräck är av äldre anseende. De dateras bortom kropp, för utan kropp hade den varit densamma. Att den typ av rädsla som här behandlas är rent spirituell, att den är lika stark i proportion som den är föremålslös på jorden, att den är förhärskande under vår syndafria spädbarnsperiod, är svårigheter vars lösning skulle kunna ge en viss sannolik insikt i vårt förjordiska tillstånd, och åtminstone en glimt in i förexistensens skuggland. Charles Lamb, häxor och andra natträdslor. 1. När en resenär i norra centrala Massachusetts tar fel väg vid korsningen av Aylesbury Pike, strax bortom Dean's Corner, kommer han till ett ensamt och märkligt landskap. Marken blir högre och de törnbuske omgivna stenmurarna trycker sig närmare och närmare mot hjulspåren på den dammiga, kurviga vägen. Träden i de frekventa skogsbältena verkar för stora och de vilda ogräsen, björnbärsbuskarna och gräset uppnår ett överflöd som inte ofta återfinns i bofasta regioner. Samtidigt framträder de planterade fälten som synnerligen få och karga, medan de glest utspridda husen bär en förvånansvärd uppsyn av ålder, elände och förfall.
Utan att veta varför tvekar man att fråga om vägen från de knotiga solitära figurerna som skymtas då och då på sönderfallande trösklar eller på de sluttande stenbeströdda ängarna. Dessa figurer är så tysta och skygga att man på något sätt känner sig konfronterad av förbjudna saker, vilka det vore bättre att inte ha något med att göra. När en stigning i vägen för in bergen i sikte ovanför de djupa skogarna ökar känslan av märkligt obehag. Topparna är förrundade och symmetriska för att ge en känsla av trevnad och naturlighet. Och ibland står det mot himlen med särskild tydlighet silhuetter av de udda cirklarna av höga stenpelare som de flesta kröns av. Klyftor och raviner med problematiska djup korsar vägen och de enkla träbroarna verkar alltid vara av tvivelaktig säkerhet. När vägen sjunker igen finns det sträckor av träskmark som han instinktivt ogillar och faktiskt nästan fruktar på kvällen när osedda nattskärror tjattrar och eldflugorna kommer ut i onormalt överflöd för att dansa till de skrovliga, krälande, enträgna rytmerna från genomträngande, sjungande oxgrodor. Den tunna, glänsande linjen från Miskatonics övre delar har en udda, ormlik antydan när den slingrar sig nära fötterna på de kupolformade kullarna som den reser sig ibland. När kullarna närmar sig uppmärksammar man de skogiga sidorna mer än deras stenkrönta toppar. Dessa sidor reser sig så mörkt och brant att man önskar att de kunde hålla avstånd, men det finns ingen väg för att undkomma dem. Över en täckt bro ser man en liten by hopkurad mellan strömmen och den vertikala sluttningen av Round Mountain och undrar över klungan av ruttnande mansardtak som vittnar om en tidigare arkitektonisk period än den i den närliggande regionen. Det är inte betryggande att se vid en närmare anblick att de flesta av husen är övergivna och förfaller och att kyrkan med den trasiga tornspiran nu hyser byns enda sjaskiga handelshus. Man fruktar att lita på brons skuggiga tunnel, men det finns inget sätt att undvika den. Väl över är det svårt att bortse från intrycket av en svag, elakartad odör kring bygatan, som av sekler av samlat mögel och förfall. Det är alltid en lättnad att komma bort från platsen och att följa den smala vägen runt kullarnas fot och genom det platta landskapet bortom tills den återförenas med Aylesbury Pike. Efteråt får man ibland veta att man har passerat genom Dunwich. Utbölingar besöker Dunwich så sällan som möjligt och sedan en viss period av skräck har alla skyltar som pekar mot den tagits ner. Landskapet, bedömt utifrån vilken ordinär estetisk kanon som helst, är mer än vanligt vackert, men ändå finns det ingen tillströmning av konstnärer eller sommarturister. För 2 århundraden sedan, när man inte skrattade åt tal om häxblod, satans dyrkan och undlig närvaro i skogarna, var det sed att ange skäl för att undvika orten. I vår förnuftiga tidsålder, sedan Dunwich-skräcken 1928 tystades ner av de som hade stadens och världens välfärd i åtanke, undviker folk den utan att veta exakt varför. Kanske är en anledning, även om den inte kan appliceras på oinformerade främlingar, att de infödda nu är avvisande dekadenta och har vandrat långt längs vägen av regression som är så vanlig i många avkrokar i New England. De har kommit att bilda en ras för sig själva, med den väldefinierade mentala och fysiska stigmatan från degeneration och inavel. Genomsnittet av deras intelligens är bedrövligt låg, medan deras analer pyr av öppen illvilja och halvdolda mord, incest och gärningar av nästan onämnbart våld och perversitet. Det gamla härskapet, som representerar de 2 eller 3 högättade familjer vilka kom från Salem 1692,
har hållit sig något över det allmänna förfallets nivå. Även om många grenar är nedsänkta så djupt i den smutsiga befolkningen att endast deras namn finns kvar som en nyckel till det ursprung de vanhedrar. Vissa av Waitleys och Bishops skickar fortfarande sina äldsta söner till Harvard eller Miskatonic, även om dessa söner sällan återvänder till de vittrande mansardtaken under vilka de och deras förfäder föddes. Ingen, inte ens de som känner till faktan gällande den senare skräcken, kan säga precis vad som är felet med Dunwich. Fast gamla legender talar om indianernas ohelgade riter och konklaver, bland vilka de kallade förbjudna skuggformer ut ur de stora rundade kullarna och utförde vilda orgiastiska böner som besvarades av högljutt sprickande och mullrande från undermarken. 1747 höll pastor Abiah Hoadley, nykommen till Kongregationalistkyrkan i Dunwich Village, en minnesvärd predikan om den påtagliga närvaron av Satan och hans småjävlar, i vilken han sa: "Det måste tillstås att dessa händelser från ett infernaliskt tåg av demoner är företeelser av allt för allmän kännedom för att förnekas. De förbannade rösterna från Azazel och Busrial, från Belzebub och Belial, som nu hörs från underjorden av över ett tjog trovärdiga vittnen som ännu lever. Jag själv överhörde för inte mer än 2 veckor sedan en mycket tydlig diskurs av onda makter från en kulle bakom mitt hus, var i det kom ett skramlande och rullande, stönande och skriande och väsande, sådant som inte saker av denna jord kunde uppföra, och som måste ha kommit från de grottor som endast svart magi kan upptäcka, och som endast djävulen kan låsa upp." Mr. Hoadley försvann strax efter att ha hållit denna predikan, men texten, tryckt i Springfield, finns fortfarande kvar. Ljud från kullarna fortsatte att rapporteras från år till år och utgör fortfarande en gåta för geologer och fysiografer. Andra traditioner berättar om otäcka odörer nära de kullkrönande stenpelarcirklarna och om rusande luftig närvaro som hörs svagt vid vissa timmar från angivna punkter på botten av de stora ravinerna, medan ytterligare andra försöker förklara djävulens humlegård. En dyster, vindpinad sluttning där inga träd, buskar eller grässtrån kommer växa. Dessutom är de infödda dödligt rädda för de åtskilliga nattskärorna som blir högljudda under varma nätter. Det svärs att fåglarna är psykopomper som ligger och väntar på de döendes själar och att de samstämmer sina kusliga rop i samklang med den lidandes kämpande andetag. Om de kan fånga den flyende själen när den lämnar kroppen, fladdrar de omedelbart iväg, tjattrande av demoniskt skratt. Men om de misslyckas, tystnar de gradvis till en besviken tystnad. Dessa berättelser är naturligtvis föråldrade och löjliga, eftersom de kommer från mycket gamla tider. Dunwich är sannerligen löjligt gammalt. Långt äldre än något av de samhällen inom 30 miles från den. Söder om byn kan man ännu få syn på källarväggarna och skorstenen från det gamla Bishop House, som byggdes före 1700. Medan ruinerna av kvarnen vid pallen, byggd 1806, utgör den modernaste arkitekturen som kan ses. Industrin blomstrar inte här. Och 1800-talets fabriksrörelse visade sig vara kortlivad. Äldst av allt är de stora ringarna av grovhuggna stenpelare på kullartopparna, men dessa tillskrivs indianerna hellre än nybyggarna. Avlagringar av skallar och ben, som hittas inom dessa cirklar och runt den stora bordsliknande stenen på Sentinel Hill, upprätthåller den folkliga tron att sådana platser en gång var begravningsplatser för Pocumtucks, även om många etnologer som bortser från det absurt osannolika i en sådan teori
envisas med att tro att de fortfarande är kaukasiska. 2. Det var i Dunwich-församlingen, i en stor och delvis bebodd bondgård byggd vid en sluttning 4 miles från byn och 1,5 mile från någon annans boning, som Wilbur Whately föddes klockan 5 på morgonen, söndagen den 2 februari 1913. Detta datum är ihågkommet eftersom det var kyndelsmässa, vilket folk märkligt nog håller under ett annat namn. Och eftersom ljuden i kullarna hade ljudit och alla hundarna på landsbygden hade skällt ihärdigt genom hela föregående natt. Mindre värt att uppmärksamma var det faktum att modern var en av de dekadenta Whately's, en något deformerad, oattraktiv albinokvinna på 35 år som bodde med en åldrad och halvt galen far, om vilken de mest skrämmande berättelser om trolldom hade viskats i hans ungdom. Lavinia Whately hade ingen känd make, men gjorde enligt seden i regionen inget försök att förkasta barnet, angående vars andra sidan av släktskap lantfolket kunde och gjorde spekulera så vilt som de ville. Tvärtom verkade hon märkligt stolt över det mörka, getliknande spädbarn som utgjorde en sådan kontrast till hennes egna sjukliga och rödögda albinism, och hördes muttra många märkliga profetior om dess ovanliga krafter och oerhörda framtid. Lavinia var en sådan som skulle vara benägen att muttra sådana saker, då hon var en ensam varelse lagd för vandringar i åskväder bland kullarna och försök att läsa de stora, illaluktande böckerna, vilka hennes far hade ärvt genom århundraden av Whately's, och vilka snabbt föll bitar av ålder och maskhål. Hon hade aldrig gått i skolan, men var fylld med osammanhängande stycken av forntida kunskap som gamle Whately hade lärt henne. Den avlägsna bondgården hade alltid varit fruktad på grund av gamle Whately's rykte om svart magi, och den oförklarade våldsamma döden av Mrs. Whately när Lavinia var 12 år hade inte bidragit till att göra platsen populär. Isolerad bland märkliga influenser var Lavinia förtjust i vilda och storslagna dagdrömmar och ovanliga sysselsättningar. Inte heller var hennes fritid mycket upptagen av hushållssysslor i ett hem från vilket alla normer för ordning och renlighet sedan länge hade försvunnit. Det hördes ett avskyvärt skrik som ekade över till och med kulljuden och hundarnas skällande den natten Wilbur föddes, men ingen känd läkare eller barnmorska förestod vid hans ankomst. Grannarna visste ingenting om honom förrän en vecka efteråt, när gamle Whately körde sin släde till Dunwich Village och talade osammanhängande till gruppen av dagdrivare vid Osborns lanthandel. Det verkade finnas en förändring i den gamle mannen. Ett ytterligare element av förstulenhet i den grumlade hjärnan, vilket subtilt förvandlade honom från ett objekt till ett subjekt av rädsla. Fast han inte var den som stördes av någon vanlig familjehändelse. Mitt i allt visade han några spår av stolthet som senare uppmärksammades hos hans dotter, och vad han sa om barnets faderskap mindes av många av hans åhörare år efteråt. Jag bryr mig inte om vad folk tycker. Om Lavinis pojk såg ut som sin pappa, skulle han inte se ut som något ni förväntar er. Ni ska inte tro att det enda folket är folket här omkring. Lavini har läst en del och sett en del saker de flesta av er bara pratar om. Jag räknar med att hennes är en så god make som man kan finna på den här sidan Aylesbury. Och om ni visste lika mycket om kullarna som jag gör, kunde ni inte be om ett bättre kyrkobröllop eller prövning. Låt mig säga er en sak. En dag kommer ni höra ett barn till Lavinia ropa ut sitt fars namn på toppen av Sentinel Hill. De enda personerna som såg Wilbur under den första månaden av hans liv var gamle Zechariah Whately från de oförfallna Whately's och Earl Sawyers samvetsäktenskapliga fru, Mammy Bishop.
Mammys besök var uppriktigt sagt ett av nyfikenhet och hennes efterföljande berättelser gjorde rättvisa åt hennes iakttagelser, men Zachariah kom för att leda ett par åldernikor som gamle Whatley hade köpt av hans son Curtis. Detta markerade början på en följd av boskapsköp från den lilla Wilburs familj som upphörde först 1929 när Dunwich-skräcken kom och gick. Men inte vid något tillfälle tycktes den fallfärdiga Whatley-ladan överfull av boskap. Det kom en period då folk var nyfikna nog för att smyga sig fram och räkna jorden som betade prekärt på den branta sluttningen över den gamla bondgården, och de kunde aldrig finna fler än 10 eller 12 anemiska exemplar som verkade fattiga på blod. Uppenbarligen fanns det någon smitta eller valpsjuka, kanske sprunget från de ohälsosamma betesmarkerna eller de sjuka svamparna och virket i den smutsiga ladan som orsakade en stor dödlighet bland Whatley-djuren. Udda märken eller sår som hade en viss likhet med snitt tycktes drabba den synliga boskapen, och en eller två gånger under de tidiga månaderna tyckte sig vissa besökare att de kunde urskilja liknande sår runt halsen på den grå, orakade gamle mannen och hans slarviga, toviga albinodotter. På våren efter Wilburs födelse återupptog Lavinia sina sedvanliga strövtåg kring kullarna, bärande i sina felproportionerade armar det svartmuskiga barnet. Allmänhetens intresse för Whatleys avtog efter det att de flesta av landsbygdsfolket hade sett barnet, och ingen brydde sig om att kommentera den snabba utvecklingen som nykomlingen verkade uppvisa varje dag. Wilburs tillväxt var verkligen fenomenal, för inom 3 månader efter hans födsel hade han uppnått en storlek och muskelkraft som inte vanligtvis finns hos spädbarn under ett helt års ålder. Hans rörelser och till och med hans vokala ljud visade en återhållsamhet och en betänksamhet högst märklig hos ett spädbarn, och ingen var riktigt oförberedd när han vid 7 månaders ålder började gå oassisterad med ett vacklande som ytterligare en månad var tillräcklig för att ta bort. Det var något efter den här tiden, på Halloween, som en stor flamma sågs vid midnatt på toppen av Sentinel Hill, där den gamla bordsliknande stenen står mitt i dess gravhög av forntida ben. Betydande prat började när Silas Bishop, från de oförfallna Bishops, nämnde att han hade sett pojken starkt springa uppför den kullen, framför sin mor runt en timme innan flamman uppmärksammades. Silas drev in en vilsekommen kviga, men han glömde nästan bort sitt uppdrag när han i förbifarten fick syn på de 2 figurerna i det svaga skenet från hans lykta. De pilade fram nästan ljudlöst genom buskarna, och den förvånade betraktaren verkade tro att de var helt oklädda. Efteråt kunde han inte vara säker på pojken, som kan ha haft något slags fransbälte och ett par mörka hosor eller byxor på sig. Wilbur sågs aldrig senare levande och vid medvetande utan fullständig och hårt tillknäppt klädsel, vars oordning eller hotad oordning alltid tycktes fylla honom med ilska och oro. Hans kontrast mot sin smutsiga mor och morfar i det här avseendet ansågs mycket anmärkningsvärt, fram till skräcken 1928 antydde mycket giltiga skäl. Följande januari var skvallret milt intresserad av det faktum att Lavinis svarta skitunge hade börjat prata, och vid en ålder på bara 11 månader. Hans tal var något anmärkningsvärt, både på grund av dess skillnad från de vanliga accenterna i regionen och för att det visade en frihet från det infantila läspandet, vilket många barn på 3 eller 4 mycket väl kan vara stolta över. Pojken var inte pratsam, men när han talade verkade han återspegla något svårfångat element som helt saknades i Dunwich och dess invånare. Sällsamheten låg inte i vad han sa,
eller ens i de enkla idiom han använde, utan verkade vagt kopplad till hans intonation eller med de inre organ som producerade de talade ljuden. Även hans utseende var anmärkningsvärt för dess mognad. För även om han delade sin mor och morfars haklöshet, förenades hans fasta och brådmoget formade näsa med uttrycket i hans mörka, nästan latinska ögon, för att ge honom en aura av kvasifull växt och nästan övernaturlig intelligens. Han var däremot utomordentligt ful, trots sin framträdande begåvning, då det var något nästan getaktigt eller animalistiskt över hans tjocka läppar, gulaktiga hud med stora porer, strävt skrynkligt hår och udda, långsträckta öron. Han var snart bestämt mer ogillad än hans mor och förfader, och alla antaganden om honom kryddades med referenser till den svunna magin från gamle Whatley och hur kullarna en gång skak när han skriade det fruktansvärda namnet Yog-Sothoth mitt i en cirkel av stenar med en stor bok öppen i famnen framför sig. Hundar avskydde pojken och han var alltid tvingad till att vidta diverse försvarsåtgärder mot deras skällande hot. 3. Under tiden fortsatte gamle Whatley att köpa boskap utan att märkbart utöka storleken på sin jord. Han högg också timmer och började reparera de oanvända delarna av sitt hus. En rymlig sak med spetsigt tak vars bakre del var helt begravd i den steniga sluttningen och vars tre minst förstörda rum på bottenvåningen alltid hade varit tillräckligt för honom själv och hans dotter. Det måste ha funnits storslagna kraftreserver hos den gamle mannen för att tillåta honom att utföra så mycket hårt arbete. Och även om han fortfarande babblade dement ibland, tycktes hans snickeri visa resultatet av sunda beräkningar. Det hade redan påbörjats så fort Wilbur föddes, när en av de många redskapsbordarna plötsligt hade ställts i ordning, försett med panelbrädor och rustat med ett rejält nytt lås. Nu, när han restaurerade husets övergivna övervåning, var han inget mindre än en noggrann hantverkare. Hans mani visade sig endast i hans ordentliga förspikning av alla fönster i den återtagna sektionen. Fast många menade att det var en galen sak att överhuvudtaget bry sig om återtagandet alls. Mindre oförklarligt var hans inredning av ett annat rum på nedervåningen för sitt nya barnbarn. Ett rum som flera besökare såg, fast ingen släpptes någonsin upp på den noggrant förspikade övervåningen. Denna kammare klädde han med höga, stadiga hyllor, längs med vilka han gradvis började ställa upp, i till synes noggrann ordning, alla de ruttnande gamla böcker och delar av böcker som under hans egen tid urskiljningslöst hade lagts i högar i udda hörn av de olika rummen. Jag har haft lite användning av dem, sa han när han försökte laga en sönderriven sida med gotisk skrift med lim som tillrätts på den rostiga köksspisen. Men pojken är mer lämpad att använda dem bättre. Han bör ha dem så väl ordnade som han kan, för de kommer att vara allt hans lärande. När Wilbur var 1 år och 7 månader gammal, i september 1914, var hans storlek och prestationer nästan alarmerande. Han hade vuxit sig så stor som ett barn på 4 och talade flytande och otroligt intelligent. Han sprang fritt omkring bland fälten och kullarna och följde med sin mor på alla hennes vandringar. Hemma studerade han flitigt de märkliga bilderna och diagrammen i sin morfars böcker, medan gamle Whatley instruerade och förhörde honom genom långa, tysta eftermiddagar. Vid det här laget var restaureringen av huset klart och de som tittade på undrade varför ett av de övre fönstren hade gjorts till en solid plankdörr. Det var ett fönster i den bakre delen av den östra gaven, tätt in på kullen, och ingen kunde föreställa sig varför en dubbförsedd träramp hade byggts upp till den från marken. Runt tiden för detta verks slutförande
märkte folk att den gamla verktygsboden, noggrant lås och med fönstren försatta med panelbrädor sedan Wilburs födsel, hade övergetts igen. Dörren var öppen och svängde kraftlöst. Och när Earl Sawyer en gång klev in efter ett besök för boskapsförsäljning hos gamle Whatley, tappade han helt fattningen av den säregna odören han möttes av. En sådan stank som han aldrig tidigare hade känt i hela sitt liv, utom nära indiancirklarna på kullen, och som inte kunde komma från någonting sunt eller från denna jord. Men ändå, Dunwich-folkets hem och skjul hade aldrig varit anmärkningsvärda för sin oklanderliga lukt. De följande månaderna var utan synliga händelser, förutom att alla svor på en långsam men stadig ökning av de mystiska kulljuden. På Valborgsmässoafton 1915 kom det jordskalv som till och med Aylesbury-folket kände, medan följande Halloween åstadkom ett underjordiskt mullrande, märkligt synkroniserat med flammande lågor. Det är häxan Whatleys verk från toppen av Sentinel Hill. Wilbur växte upp på ett kusligt sätt, så att han såg ut som en pojke på 10 när han påbörjade sitt fjärde år. Han läste ivrigt på egen hand nu, men pratade mycket mindre än tidigare. En ihållande fåmäldhet absorberade honom, och för första gången började folk tala specifikt om det gryende uttrycket av ondska i hans getaktiga ansikte. Han mumlade ibland på en obekant jargong och mässade i bizarra rytmer vilka kylde lyssnaren med en känsla av oförklarlig skräck. Den aversion som uppvisades mot honom av hundar hade nu blivit en sak som vitt uppmärksammades, och han var tvingad till att bära med sig en pistol för att tryggt kunna färdas över landsbygden i trygghet. Hans enstaka användning av vapnet ökade inte hans popularitet bland ägarna av hundväktare. De få besökarna till huset fann ofta Lavinia ensam på bottenvåningen, medan konstiga rop och fotsteg ljöd från den igenbommade andra våningen. Hon berättade aldrig vad hennes far och pojken gjorde där uppe, men en gång bleknade hon och uppvisade en onormal grad av rädsla när en skämtsam fiskemånglare kände på den låsta dörren som ledde till trappan. Den månglaren berättade för dagdrivarna i Dunwich Village att han tyckte sig ha hört en häst trampa på våningen ovanför. Dagdrivarna reflekterade över detta, tänkte på dörren och rampen och på boskapen som så snabbt försvann. Sedan ryste de när de mindes berättelser om gamle Whatleys ungdom och om de märkliga sakerna som kallas fram ur jorden när en stut offras i rätt tid till vissa hedniska gudar. De hade under en tid noterats att hundar hade börjat hata och frukta hela Whatley-platsen lika våldsamt som de hatade och fruktade unge Wilbur personligen. 1917 kom kriget, och Junker Sawyer Whatley, som var ordförande i den lokala mönstringskommittén, hade hårt arbete med att fylla kvoten av unga Dunwich-män lämpliga att ens skickas till ett träningsläger. Regeringen, oroade över sådana tecken på omfattande regional dekadens, skickade flera tjänstemän och medicinska experter för en undersökning och genomförde en granskning vilken New England-tidningsläsare kanske fortfarande minns. Det var publiciteten som medföljde denna undersökning som gav reportrar nys om Whatleys och fick Boston Globe och Arkham Advertiser att trycka flamboyanta söndagsartiklar om unge Wilburs tidiga utveckling, gamle Whatleys svarta magi, hyllorna med märkliga böcker, den förseglade andra våningen i den gamla bondgården och sällsamheten i hela regionen och dess kulljud. Wilbur var 4,5 då och såg ut som en pojke på 15. Hans läppar och kinder var luddiga med ett grovt mörkt dun och hans röst hade börjat spricka. Earl Sawyer gick ut till Whatleyplatsen med båda uppsättningarna av reportrar och fotografer
och kallade deras uppmärksamhet till den udda stanken som nu tycktes sippra ner från de förseglade övre utrymmena. Den var, sa han, exakt som den lukt han hade upptäckt i verktygsboden som övergetts när huset slutligen reparerades, och likt de svaga odörer vilka han ibland tyckte sig fånga upp nära stencirklarna på bergen. Dunwich folk läste artiklarna när de dök upp och flinade över de uppenbara misstagen. De undrade också varför skribenterna gjorde en så stor sak över det faktum att gamle Whatley alltid betalade för sin boskap med guldmynt av extremt gammal ålder. Whatleys hade tagit emot sina besökare med illa dold avsmak, fast som vågade inte inbjuda till ytterligare publicitet genom att våldsamt motstå eller vägra att tala. 4. Under ett decennium sjunker Whatleys analer oskiljaktigt in i den allmänna tillvaron i ett morbidt samhälle vant vid deras udda sätt och härdat mot deras valborgs- och alla helgonorger. 2 gånger om året tänder de eldar på toppen av Sentinel Hill, och i de tillfällena återkom bergsmullret med större och större våldsamhet, medan det under alla årstider förekom konstiga och illavarslande göromål vid den ensliga bondgården. Under årets lopp påstod sig besökare höra ljud från den förseglade övervåningen även när hela familjen var nere, och de undrade hur snabbt eller hur långvarigt en ko eller stut vanligtvis offrades. Det talades om att sända ett klagomål till sällskapet för förebyggande av djurplågeri, men det blev aldrig något av med det, eftersom Dunwich folk aldrig är angelägna om att påkalla omvärldens uppmärksamhet till sig själva. Omkring 1923, när Wilbur var en pojke på 10 år vars sinne, röst, längd och skäggiga ansikte alla gav intrycket av mognad, pågick en andra stor belägring av snickrande vid det gamla huset. Allt skedde i den förseglade övre delen, och från bitarna av kasserat virke drog folk slutsatsen att ungdomen och hans morfar hade slagit ut alla skiljeväggar och till och med tagit bort vindsgolvet, vilket lämnade kvar endast ett stort öppet tomrum mellan bottenvåningen och det spetsiga taket. De hade rivit den stora centrala skorstenen också och försett den rostiga spisen med ett klent utvändigt kaminrör av plåt. På våren efter denna händelse uppmärksammade gamle Whatley det växande antalet nattskärror som kom från Cold Spring Glen för att kvittra vid hans fönster på natten. Han verkade betrakta omständigheten som en av stor betydelse och sa till dagdrivarna på Osborns att han trodde att hans tid nästan var inne. De visslar precis i takt med mina andetag nu, och jag antar att de gör sig redo att fånga min själ. De vet att den är på väg och räknar inte med att missa den. Ni kommer att veta, pojkar, efter att jag är borta, om de tar mig eller inte. Om de gör det, kommer de fortsätta sjunga och skratta tills det dagas. Om de inte gör det, kommer de tystna. Jag antar att de och de själar de jagar efter har några ganska hårda strider ibland. På Lamas afton 1924 tillkallades Dr. Houghton från Aylesbury hastigt av Wilbur Whatley, som hade piskat på sin sista återstående häst genom mörkret och telefonerat från Osborns i byn. Han fann gamle Whatley i ett mycket allvarligt tillstånd med ett påfrestat hjärta och ansträngd andning som berättade om ett slut som inte var långt borta. Den oformliga albinodottern och udda skäggiga barnbarnet stod bredvid sängen, medan det från den tomma avgrunden ovanför kom en oroande antydan om rytmiskt böljande eller skvalpande, som från vågor på någon jämn strand. Doktorn däremot stördes främst av de tjattrande nattfåglarna utanför,
En till synes gränslös legion av nattskärror som ropade ut sitt oändliga budskap i upprepningar som var djävulskt i takt med den döende mannens väsande flämtningar. Det var kusligt och onaturligt. För mycket, tänkte Dr. Houghton, som hela den regionen han så motvilligt hade trätt in i svar på det brådskande samtalet. Framåt klockan 1 återfick gamle Whatley medvetande och avbröt sitt väsande för att hosta fram ett par ord till sitt barnbarn. Mer plats, Willy. Mer plats snart. Du växer. Och den växer snabbare. Den är redo att tjäna dig snart, pojk. Öppna upp portarna till Jogsotot med den långa mässan som du hittar på sida 751 i den fullständiga upplagan. Och sätt sen eld på fängelset. Eld från jorden kan inte bränna den i alla fall. Han var uppenbarligen rätt galen. Efter en paus, under vilken flocken av nattskärror anpassade sina rop till det ändrade tempot medan några indikationer från de märkliga kulljuden kom långt bortifrån, la han till ytterligare en mening eller två. Mata den regelbundet, Willy. Och tänk på mängden. Men låt den inte växa för fort för platsen. För om den bryter förläggningen eller tar sig ut innan du öppnar för Jogsotot, är det över och till ingen nytta. Bara de från bortom kan få den att föröka sig och arbeta. Bara de. De gamla som vill komma tillbaka. Mental gav plats för flämtningar igen. Och Lavinia skrek åt det sätt som nattskärrorna följde förändringen. Det var likadant i mer än en timme. När det sista skrovliga rosslandet kom. Dr. Houghton stängde de skrumpna ögonlocken över de glänsande grå ögonen när fåglarnas tumult omärkligt mattades ut i tystnad. Lavinia snyftade, men Wilbur bara skrockade medan kulljuden mullrade svagt. De fick honom inte, muttrade han med sin tunga basröst. Wilbur var vid den här tiden en lärd man med verkligt oerhörd bildning på sitt ensidiga sätt och var tyst känd genom korrespondens med många bibliotekarier på avlägsna platser där sällsynta och förbjudna böcker från gamla dagar förvaras. Han blev mer och mer hatad och fruktad runt Dunwich på grund av vissa ungdomliga försvinnanden med misstankar som vagt lades vid hans dörr, men var alltid förmögen att tysta undersökningarna genom rädsla eller genom användning av den fond av gammalt guld som fortfarande, liksom på hans morfars tid, spenderades regelbundet och ökande för boskapsköp. Han var nu oerhört mogen till utseendet och hans längd, som hade nått den normala vuxengränsen, verkade vara benägen att stiga bortom den siffran. 1925, när en akademisk korrespondent från Miskatonic universitet besökte honom en dag och gick blek och förbryllad, var han hela 6¾ fot lång. Under alla åren hade Wilbur behandlat sin halvdeformerade albinomor med ett växande förakt och till sist förbjudit henne att gå till kullarna med honom på Valborgsmässoafton och alla helgona. Och 1926 klagade den stackars varelsen till Mammy Bishop att hon var rädd för honom. Det finns mer om honom som jag vet än jag kan berätta för dig, Mammy, sa hon. Och nu för tiden finns det mer än vad jag vet själv. Jag svär för Gud. Jag vet inte vad han vill eller vad han försöker göra. Den alla helgona göd kulljuden högre än någonsin. Och eld brann på Sentinel Hill som vanligt. Men folk ägnade mer uppmärksamhet åt det rytmiska skriket från stora flockar av onaturligt kvardröjande nattskärror som verkade vara samlade nära den nedsläckta Whatley-gården. Efter midnatt bröt deras gälla toner ut i ett sorts pandemoniskt gapskratt som fyllde hela landsbygden
och inte förrän i gryningen tystnade de slutligen. Sedan försvann de och skyndade söderut till där de var en hel månad försenade. Vad detta betydde kunde ingen vara riktigt säker på förrän senare. Ingen av landsbygdsfolket verkade ha dött. Men stackars Lavinia Whatley, den förvridna albinon, sågs aldrig igen. Sommaren 1927 reparerade Wilbur 2 skjul på gården och började flytta ut sina böcker och tillhörigheter till dem. Strax efteråt berättade Earl Sawyer för dagdrivarna på Osborns att mer snickrande pågick i Whatleys bondgård. Wilbur höll på att stänga igen alla dörrar och fönster på bottenvåningen och verkade ta ut skiljeväggarna som han och hans morfar hade gjort på övervåningen 4 år tidigare. Han bodde i ett av skjulen och Sawyer tyckte att han verkade ovanligt orolig och ängslig. Folk misstänkte i allmänhet att han visste något om hans mors försvinnande och väldigt få närmade sig någonsin hans grannskap nu. Hans längd hade ökat till mer än 7 fot och visade inga tecken på att upphöra med sin utveckling. Du har lyssnat på den första delen av Dunwich-skräcken, en berättelse av Howard Phillips Lovecraft som skrevs sommaren 1928 och som publicerades för första gången i april 1929 i Weird Tales i det fjärde numret av den 13:e utgåvan. Den svenska översättningen och inläsningen är gjord av mig, Fredrik Johansson. Tack för att du har lyssnat.